Ska du fortsätta då, Helena? På samma fråga eller på nya frågan? Nej, jag förstod inte om du var, förlåt, jag missuppfattade. Jag trodde inte att du var klar, men du kanske var klar. Ja, nej. Ja, men jag känner mig klar. Ja. Jo, men det gör jag. Ja. Alltså, sen, Ja, men jag tänkte också, kanske, jag tänker också liksom, den jag skrev till var att så här, man kanske kan ses utomhus med, om man inte har förutsättningar såklart för en lokal där det är fungerbart att genomföra, så går det lika bra att ses utomhus. Så att man inte kanske ska deppa ihop om det inte går att få igenom det här med allt vad det innebär med att ha inomhus. Så är det minst lika värdefullt att träffa en hund ute. Absolut. Verkligen. Och det är väl också bra med tanke på allergi. Så att, ja, det var bara faktiskt det. Men annars kan vi höra på femman. Ja, det kan du göra. Nej, men, om inte någon annan vill börja, men... Eller ska Sofia börja den här gången? Man skulle så turas om. Det känns som att du Ja, inte har Sofia börjat. börjar. Jag kan börja. Ja. Jag skrev inte så jättemycket på femman, men jag tyckte väl att det var nytt det här med att det inte finns några allergivänliga raser. För det trodde jag faktiskt att det fanns. Att det fanns några hundar där som var lite mer allergivänliga än andra raser. Har man stött på andra hundägare som har sagt att de har mer allergivänliga hundar. Men att det inte har med rasen att göra, utan att det handlar snarare om hundindividen och människans typ känslighet och allergener då, att man, om man ska köpa en hund och är allergisk till exempel, att man kan testa då på hundens saliv och hundens hud, att det sitter i huden, och att genom ett sånt test se om man är allergisk mot just den hunden. Och att den var så olika, det tyckte jag var intressant. Och att det blir också en matchning då med hund och hund och deltagare i Det där är hunden. så spännande. Ja. Ja, men det är jättespännande. Ja, det var nytt för mig med. Eller hur? Eller Jag var måste bara mycket få som var nytt. in. Ja. Jag Jag tycker det är kunde. spännande, för jag har ju en sån här så kallad. Ja, du har det. Just det, ja. Ja, Melker är en, vad är Tycker han du att liksom? det känns det som en myt för dig, eller tycker du att han känns Ja, mer men jag har ju allergivänlig? en så kallad allergivänlig ras. Ja. Det är ju lite det man går ut och säger om Han är ju en doodle, alltså en Australian Cobber Dog, och det är en doodle-variant. De marknadsför sig ofta som allergivänliga. Men det är också det här att de är inte hypoallergena som du Nej. beskrev det här. Att det finns ju de som är allergiska mot de här raserna. Men sen har man väl ändå sett att de har någonting som gör att fler tål dem, verkar det som. Sen kan jag inte säga att det är Jag så, tror det. för jag har ju inte forskning på det. Men det var en del till att jag skaffade honom också, just för att jag visste att jag skulle vara inom skola med honom kanske. Sen så tycker jag det var jättespännande att se att, för det kan ju skilja jättemycket inom rasen, att det är inte samma där, att alla är det. Och långt ifrån att alla är allergivänliga. Men jag har en storebror som är väldigt allergisk, och han säger att, och det läste jag någonstans, eller jag vet inte om jag hörde det också, att de hundar som luktar mycket hund, de brukar han vara väldigt mer allergisk mot, för hans del. Och det var någonstans i studiematerial, jag kommer inte ihåg vad det var, att där det luktar mer hund på något sätt. Eller så, ja. Och Melker luktar ingenting. Han tål Melker i alla fall, min bror. Ja, men vad kul. Han tål väldigt få, men så här är ju så. Jag följer ju många sidor inom den här rasen då, och där är det ju folk som blir allergiska, som inte kan behålla. De har tänkt att ha en allergivänlig ras, men så Och så funkar blir det de inte ändå ändå. Så att det är allergiska. absolut ingen garanti att Nej, den är allergivänlig då. Men ja.
Det är väl det, så Men man ändå. pratar om den här rasen mycket, att den är Ja. fällfri och allergivänlig. Men det är ju Ja. lite farligt Jag såklart, tänker ju om att, man förväntar sig själv, det. att allergin sitter ju inte i huden då. Eller sitter inte i pälsen, utan det sitter i huden. Och har man en hund som har lite liksom, mer päls och lite lockig är väl din hund liksom i pälsen. Jag inte minns helt fel nu. Ja, då kanske det skyddar lite Ja, men det stämmer, han är lock. huden också. Att det är svårare att få kontakt med huden och Det ska hudavlagringarna. bli Det kan spännande att se vara vad det är som gör att de anses vara då. Ja, men jag tänker också om de hundar som fäller, alltså då släpper väl hud mer, tycker jag också, Precis. om de fäller. Ja, men det är spännande, för att det är det många går ut med, att den här är så bra då för att den är allergivänlig. Men det är ju väldigt Vad det som gör det tokigt liksom. när det inte behöver vara så. Nej. Nej, det kan ju bli Det är väldigt många som fel. kan. Nu försvann du, tror jag, lite grann, Helena. Jag tror Eller också det. är det bara jag som inte hör? Nej, jag hör inte heller. Ja, jag hör inte er, men hör ni mig nu? Nu kom du Nu hör tillbaka. ni Ja. mig. Du försvann. Ja. Ja, nu hör jag er. Ni försvann också, men nu hör jag Ja. er. Ja. Förlåt, jag missade nog lite grann. Ja. Men nu hör Nej, jag vi sa inte så mycket. Jag tror vi lyssnade efter dig. Eller det gjorde jag i alla fall. Ja. er. Yes. Jag som babblar. Ja, nej. Precis, man sitter och pratar för sig själv. Ingen som hör en. Fortsätt Sofia, du hade säkert mer också. Nej, jag hade inte något mer. Det var det. Jag hade inte så mycket på femman där faktiskt. Jag tycker När du vi ska kunde till. mycket innan. Jag hade Ja. jättemycket. Det var jättemycket nytt för mig. Ska jag fortsätta då kanske? Ja, det tycker jag. Ja, men det var liksom, jag har inte hört det här med schampo och balsam emot allergi. Jag hade ingen aning om att det var en grej. Och inte det här med att de kollar, att de håller på att forska på vaccin och grejer eventuellt också. Och att det liksom, ja men att det ses som en sjukdom. Så det var nytt. Vad har jag skrivit här? Jo, att det är den vanligaste folksjukdomen. Och den här myten om att om man har djur när barnen är små, om det liksom att det är så här vissa, för det har man ju hört olika om hela tiden, så här att ja, men vissa säger att ja, men det är jättebra för då blir de inte allergiska, och andra säger att nej, då blir de ju allergiska, men att det är olika beroende på liksom barnet, så att man vet inte. Ja, och att man kan påverka det framåt till att de är 2 år Ja, gamla. precis. Ja, upp till 2 år, Om ja. man utsätter det då så bygger man upp lite skydd. Ja, och det som du pratade om, att det är en individanpassad sjukdom och att det finns Ja, men olika allergena områden. Ja. det. Förlåt? Ja, nej. Jag fortsätter. Ja, men att det var hud, saliv och urin som man var liksom allergisk mot. Ja, urin. Ja, Det ja, tyckte jag var lite det var också spännande samma. också. Ja. Och att kastrerade hundar är mindre allergena. Hur man liksom råkar ut för det, men det kanske man gör. Ja, men det kanske är den mest ovanliga som man råkar ut för, tänker jag. Men Ja. ja, nej, men att kastrerade hundar är mindre allergena. Ja, just det. Ja. Och det var det vi pratade om innan också, att det är bra att veta vilken komponent man är allergisk mot ifall man vill ha en typ av ras som man tål, alltså att man liksom kan faktiskt matcha. Och att det då finns självtest som man kan göra hemma mot det. Eller för att kolla det. Så. Så det var, ja, jag lärde mig väldigt mycket, känns det som. Det mesta var nytt i den podden. Ja. Jätteintressant. Ja, men det är intressant. Jag hade en elev en gång. Hon var bara allergisk om hunden slickade på henne, till Ja. exempel. Det var det hon
kunden inte fick göra. Nej, men då var det väl saliv så, såklart. Men annars så var hon inte allergisk. Det har jag en kompis på honom. Men det var liksom, annars så var det ju inget, men just slicka. Ja. Okay. Jag har en kompis som reagerar, hennes barn reagerar så på Ebbas saliv. Så han klarar av att vara med Ebba liksom och vara omkring henne. Men just när hon slickar, då blir det att han kliar sig liksom och blir känslig. Så det verkar också som att han reagerar. Ja, det är spännande. Jag tror jag missar ju lite, det hackar lite. Men visst nämnde du, Nina, att det tyckte jag var lite roligt att kastrerade hundar var mindre... Ja. Gärna. Det var lite konstigt. Ja, eller hur? Men det måste ju, jag tänker så här, vad det är som gör det då? Eller, men... eller liksom, är det så här hormonellt? Ja, det måste ju vara det. Ja. Så konstiga saker. Ja, verkligen. Påverkar. Ja. Men du kan fortsätta, Helena. Nej, men jag har inte, ni har tagit upp det egentligen mest. Jättebra. Det här med att vistas med djur då innan 2 år, att det då skulle bygga upp ett försvar. Och jag har också hört både och, som ni hörde, att det både, jag hade hört både att det kunde framkalla allergi och motverka, men nu är det mer att det var klart att det motverkar. Och det här med kastrerade hundar tyckte jag var spännande. Sen skrev jag mycket om det här som vi pratade om, Sofia, med allergivänliga raser, för jag tycker det var så kul då, som Melker då ska vara en så kallad sådan, men att det går liksom inte att säga att han, det är ingen garanti. Sen kan det väl vara så, det skulle, vet jag inte hur många fler som tål då dodlar eller inte jämförs med annat. Det vet jag inte om det finns någon forskning på, kanske det gör, men nej, det är men det hade ju varit orsak intressant. Till att många har rasen. Ja, precis, att se vad, eftersom det är så vida pratat om att de här då ska vara det, så kommer det från något. Ja, men jag tror ändå det. Eller liksom att man ändå är mindre, att det, risken är mindre kanske att vara allergisk mot en pudel eller pudelvariant. Men det är väl någonting de har då kanske då. Ja, men man ska inte koppla ihop det med pälsen då, utan då är det ju nej. Liksom en, ja, det är lite spännande att jag har ju läst och hört om flera som har varit allergiska mot dem också då, som sagt. Men annars hade jag inget annat utifrån det ni har pratat om. Då. Det var det. Nej. Yes. Jättebra. Jag har bara en dag kvar. Ja, jag gick ifrån mitt block. Det var inte så svårt. Se. Vad är det här? Vad som är påståenden om pälsdjursallergi som är motsägelsefulla mot varandra. Ja, diskutera men det... hur ni väljer att förhålla er till det. Den tycker jag är svårt. Ja, du kan köra, Nina, om du vill börja. Ja, men börja. Alltså, jo, men det enda jag, för jag tyckte den var svår, och det är ju det vi har pratat om nu, det här med att, jag känner också det. Ja, eller det var det vi tog upp, det här med att det, alltså, finns det hypoallergena hundar? Nej, men att ja, men precis det vi sa, att det är liksom individanpassade, allergier är individanpassade och man kan liksom inte, ja, utifrån kan... individ och inte ras, ja. Nej, men precis. Ja, det var det som jag skrev. Och det tror jag att de flesta... Ja, men det var faktiskt... det enda jag hittade också. Att ja. Det... Ja. Ja, nej, men för jag tror inte att... Jag tror de flesta som vi tror att det är så. Att man kan inte vara allergisk typ mot dem. Eller som jag tror. Nej. Ja. Ja, det är ju... Ja, men alltså det är ju... Som sagt, jag ska ju vara ärlig och säga att det var ett skäl till att jag också tittade på den rasen. Och sen var det mycket andra egenskaper också som jag valde. Framförallt egenskaperna. Men jag tyckte att det var ju praktiskt. Ja. Med en allergivänlig ras. Ja. Men nu har det gått upp för mig att så behöver det inte vara. Nej. Så att det är viktigt i alla fall att veta att det inte behöver vara så. Det kan nej, men vara precis. Många som är allergiska. Lika allergiska mot en dodel som mot en schäfer. Ja. Ja, jag vet. Ja, jag måste tyvärr du måste dra dig med tåg här nu om en ja. stund.
Men vi är ju väl klara, känns det som. Nu Men gick ju ja, sista frågan väldigt snabbt, men det självklart. känns som att den kom in i femman. Tycker också det. Känns som att vi har sammanfattat allt ändå. Yes. Basta. Ja, men du får Jag får ja, skynda skynda mig. dig. Ja, precis. Ja. Tack Sofia för Tack idag. så Tack så mycket. jättemycket. Och Ja, ha det så själva. jättebra. Ja, Vi hörs. detsamma. Vi Lycka hörs. till nu på projektet. Ja, tack. Ja, vi får höra av er Ni hur det också. går. Ja, tack.